Först, svenska polisen köper varje år 3 polisbilar. Och det här är inte vilka bilar som helst. De är utrustade med 200 specialdelar. Och vi åkte till Volvo i Göteborg, en av de fabriker där man bygger polisbilar. Ja, så här ser en polisbil ut när den kommer från vår grundfabrik innan den ska byggas om till polisbil. Och den är vit? Den är vit. Det är väl när det börjar sladdas här. Och om man gör en undanmanöver så ser du att då klarar han det också. Den är liksom, den sitter som en smäck. Det händer ingenting. Nej, du går fort, tycker jag. Nu är du utanför vägen här. Nej, du. Det är bara du som tror. Vad är kvar av den här bilen efter det här? Allt. Om vi börjar med den där så har du den stabiliserade bilen i sidled. De är också kraftigare. I bakvagn och framvagn har du bussningar, alltså upphängningen. Också förstärkt, kraftigare dimensioner. Så allting är på grundfabriken. Så, det är så här. En kuggfråga då, vad är det här? Polisbil. Nödöppnare? Ja. Känns det ansvarsfullt att jobba med det här? Nej. Vad kostar det då att utrusta en polisbil? Nu är det fikapaus, killar. Det här ser inte ut som någon polisbil. Hon är det. Och så, om du inte vill lyfta luren så kan du använda handsfree. Och då använder du den knappen till vänster om ratten där. Så att... Hallå, hallå. Trycka ner den. Ja, just det. Och, då, och sen släpper du upp den. Då pratar hallå, den hallå. Kommunikationscentralen. Polisbil nummer 13. 530 000 är väl. Det är inte så att man skulle kunna provköra? Nej. Ja, så här ser en polisbil ut. Den känns ju säker, helt klart.